Jag har min vitshatt här någonstans, för idag blir det roligt. Idag ska jag berätta en vits. Var beredda. Gamle Göran kom in i vardagsrummet rullandes på ett hjul. Då sa barnen, vad ska det här betyda? Då sa gamle Göran, ja, förstår ni. Jag kommer såklart med julstämningen. Det var skojigt, eller hur? Nu har vi haft en riktigt rolig början på den här dagen. Så där börjar man en dag